innan vi avslutar så tänkte jag be Peter Bäcker från datorutbildningen och säga några ord om hur han upplevt den här dagen. Tack. Jag står här nere, jag tror jag syns. Peter Bäcker, Stiftelsen datorutbildningen. Det har varit väldigt roligt därför att det är 20 år sedan jag stod i gymnasiekateder. Och jag har insett sista åren att det har faktiskt hänt någonting. Något av det syntes här. Och det är en av sakerna som jag tycker är rolig, det är växlingen här mellan teknik, som man då måste ägna i och för sig flera timmar åt att förklara hur saker och ting funkar, som vi imorgon inte kommer att bry oss om därför att det funkar. Men i dialog med som där sista användningen, alltså det som händer i klassrummen. Och det, jag tror ju att det är den här dialogen mellan användarna och utvecklarna. Det är ju det som föder framtiden. Jag tror ju nämligen att det är så att skolans folk faktiskt uppfinner framtiden. Glerups och studentlitteratur exemplifierar ju väldigt, tycker jag, avancerade utvecklare. Men man lever i symbiosen egentligen med skolans folk, lärare och skolledare. Och så att jag tror att den dialogen är otroligt viktig. Så det är roligt att se den illustrerad här. Sen är det då lite grann det här, alltså när vi ägnar 2 timmar på förmiddagen åt den tekniska utvecklingen, så tänkte jag lite grann på, jag byggde upp ett KTH-lab på 90-talet och då frågade folk mig, hur funkar internet? Och det är ju ingen snubb, ja, det är ingen stockholmare, det är ingen människa som frågar hur fungerar internet? För det bryr man sig egentligen inte om, man vet ju vad det är. Och det används hela tiden. Och nu frågar vi lite, hur fungerar det här med federation och attribut? Och man, ja, det är ju så, man måste ägna sig åt det. Och det är ju bra att en del gör det. Och samtidigt är det någon sorts tecken på att vi inte är riktigt där ännu. För det är en fantastisk förutsättning för att det här ska kunna hända. Så måste jag säga att jag blev imponerad av... alltså jag tänker, när man för 2 år sedan på BET i London såg digitala läromedel, då var det ju pdf-er projicerade på väggen. Det här vi såg idag, inte minst, ja, nej, men de här 2 exemplen, det är inte längre bara en pdf projicerad på väggen. Det har hänt otroligt mycket. Och en av de fantastiska potentialerna som börjar synas, det är ju att eleven, läraren gemensamt kan lägga till innehåll. Och att det här är nåbart i molnet. Det där är fantastiskt. Så att det är ju inspirerande att möta det här. En anledning kanske till att du kallade fram är att i den tidskrift jag gör och webbplats och konferensen Framtidens lärande som äger rum om 2 månader så speglar ju vi just den här typen av dialoger. Och en av tankarna vi har är att federation är en nyckel till att helt enkelt få lärmaterial tillgängligt i skolan. Och de här frågorna tänker vi ibland då tillsammans med Sundsvall, Täby, andra kommuner, Glerups. Idag inser man det kanske borde vara studentlitteratur också. Göra en artikelserie och material omkring för att helt enkelt göra det tillgängligt så att den här upptäcktsfärden som ni har illustrerat idag, att den blir gemensam för många i Sverige. Och självklart är det så att jag funderar på den här arkitekturen som Jari gav en fantastisk exposé av. Hur ser den ut på andra håll i Sverige? Hur mycket kan man lära av varandra? Och det är väl sådana frågor som tekniker och andra får prata med varandra om vid andra tillfällen. Tack i alla fall. Jag tycker att det har varit jättespännande och kul att en del har kunnat följa det på nätet. Grattis! Tack mina vänner, tack allihopa från Björn och mig. Tack alla ni som har medverkat på ett alldeles utmärkt sätt. Vi ska fortsätta jobbet med er som har varit här idag, med studentlitteratur, med Glerups. Vi kommer att fortsätta jobba för att, alltså vi börjar ju, det här är ju på gymnasieskolan va. Den mest komplexa miljön som man kan genomföra det här. Va?
Vi tänker köra det här över grundskolan och över andra delen också, så att vi kan lyfta in federationstanken. Sen som sagt, vi kommer att publicera allt material, det kommer att ligga öppet, inklusive de här tunga dokumenten som finns. Men sen kan du tänka på det att när det kommer till målet, då är det som det Martin Dema. En minut, klick, klick, det bara funkar. Och det är ju målet med det här. Tack för att du kom. Tack så mycket.